Nu ska jag testa på och se hur långt jag klarar mig att renovera. Så får ni vara med på en häftig grej. Då ska vi försöka rätta upp den här bon och få ordning på den här så den blir bra skick. Det är så härligt. Alltså jag blir så attans lyrisk. Jag ska fixa till den här bon. Jag ska ta tillvara alla gamla föremål och fräscha upp dem så det går att återanvända dem igen. Så om kameran backar lite. Här ligger en gammal plog som man hade förut tillbaks. Den här ska jag också se till att den ska bli fräsch igen. Ja, sen måste ni ju hänga med och kolla hur det går för mig när jag ska renovera den här gamla läckra pinnsoffan. Sen ska jag ge mig själv en utmaning att försöka fixa till fönstren här i torpet.